la la. Oh, I know I'm annoying. Spel Mike. Jag gillar att alla spelar mig också. Åh, hela huvudet smashades. Oh, fight me, bitch. Guys, help me. Fight me, bitches. Nej, shit, vi, reload. Oh my god, super zombie. Fuck, nu ska jag... Ah! Get back, demon. Åh, detta spelet är så gorigt. Whoa! Reload in slow motion. Oh, what the fuck? Oh, hey, fuck, det är han. Vem är han? Jag var ju också! Ge mig en! Så kommer han också! Han är arg! Jag märker det, han vill inte dö. I'm a Japanese grandmaster! Åh! Hej! Shoot! Hej! Åh, ja, varför jag håller Japanese grandmaster? I've seen the people of my country fail. This is I who has to bring honor to them. Honor for my country! Hiya! I have to great honor! Oh, come on there! Great honor! Oh, great honor! Oh, back foul creature! Okay, hold on, dör. Kanske dags att börja använda vapen igen. Bitch, shut the fuck up! Han är på mig nu! Han är på mig, jag vill inte... Bitch! Tjockis! Jag vill ha samma biladin! Den är osynlig, bitch! Jag dödade den. Oh, fuck! Oh, shit! Fuck you, nigga! Han är arg! Fucking fatty! Han spyr ju! Bitch! Fucking niggas! Lost all my guns! Let's go for the kill. They're going for the last kill. 360! Oh! So do they! People disgust me. What the fuck? I will exterminate you. Seal off all the doors. Oh no! Surprise, motherfucker! Suck my nuts! Skjut inte när han är i röd, okej? Okay? Vilket liv har han? Oh, nej, döda! Skjut han! Oh my god, han är på krigsstigen. Wow! Wow! Fuck my life! Oh fuck, han jagar mig. Oh fuck. Akta sig för jag. Bang! Skjut han då! Hjälp mig! Fuck, jag dog. Han är snart död. Lagt denna bomber. Han är snart död, kom igen. Är inte han död snart? Han borde vara död vid det här laget. Oh my god. Oh, fuck! Oh, shit!